Och motiera. Motiera! Och motiera. Motiera! Hallå greven, du är lite sen idag. Ja, jag hade problem att ta mig ut. Ta dig ut? Ja. Julen står ju för dörren. Det är bra lyn du alltså. Det är väl bra och roligt. Ja, men det är kul att vara här i alla fall. Ja. Läget då, är det bra? Det är bra. Ja. Skönt har vi. Ja. Då är det ny dag. Det är det. Ny advent. Sista advent också. Sista mys. Mysafton, ja faktiskt. Så nu har vi lite det vanliga. Glögg, pepparkakor, lussekatter. Och tända ljus. Och tända ljus. Ska vi börja? Ska du börja med det? Mm. Det tycker jag. Du kan hälla upp glöggen så länge kanske. Ja. Så det blir lite myspys. Det ser inte ett skit. Nej, ja, men det fortsätter. Ja. Det blev bara lite på lyret sist, så ja. Du får bara så lite den här gången. Den var väl alkoholfri idag? Nej, men jag spetsade nu lite innan. Det lite HB vet du. Det ska du ha dina jävla russin också? Det är inte världens bästa ljus du har köpt. Du lägger dem alltså mitt på pepparkakan. Ja. Du är så frisk. Då har man nu klibbat ihop så det löser du nu bättre själv. Det är bara sån här. Ja, det var gud. Jaja. Det var inte lång tid kvar. På julafton. Nej. Tror du du får din present du önskar dig? Ja, du får ju ifsa inte på julafton. Du har ett helt år på dig. Ska vi bara titta på honom och säga hallå då? Ja, absolut. Ja. God kväll gott folk. Nej, det är god kväll kan man inte säga, det är mitt på dagen. Hallå gott folk. God kväll. Nej. Hallå gott folk. Tjena. Då är det där. Tjena. Tjena. Hallå gott folk. Tjena. Då är det där. Hallå gott folk. Hallå hallå. Jag håller käften nu. Hallå gott folk. Tjena. Då är det dags för fjärde advent och ny tävling och vi ska presentera vinnaren såklart från förra veckan. Och vi börjar väl med det direkt, tycker jag. Så vi tar väl den klassiska trumvirveln. Stort grattis till dig som vann dessa fantastiska priser från dig, va? Kontakta oss på Instagram så du kan få dina priser. Och självklart kommer vi skicka med stickers till den också. Exakt. Nu blir det vår sista kväll här. Mm. Så jag tänkte jag ta en liten fräckis för dig. Okej, okay, är du med på den? Kör. Vet du var hunden bajsar på julen? Nej. På tomten? Riktigt dålig. Ja, det är riktigt bra. Ja, det är riktigt dålig. Jo, varför garvar du om den var så jävla dålig? För den är torr. Ja, precis. Den är torr som dina lussebullar förra veckan. Ja, men det sa vi till. Philips mössa. Den är glittrig och fin. Idag har vi priser från Mårt och Marin. Och veckans priser är en keps från Mercury. Riktigt nice kit faktiskt. Tycker jag. Och även en kopp, kaffekopp från Mercury också. Ja. Och ett par polariserade fiskeglasögon från Mercury. Och så kör vi ett Lypsyl. Även från Mercury. A.K.A. Grevens womanizer. Greven lägger lite mygg i den så rätt upp i analen. Och sen har vi en dry bag.
Som är perfekt när det är fuktigt och regnigt ute. Och det är ja, mat och grejer torrt. Värdesaker. Allt möjligt. Du kan stoppa i precis vad fan du vill. Då kör vi ett riktigt snyggt custom bete från Northern South. Och självklart så skickar vi med några stickers från oss. Kanske inte dessa här med bomull på, eller snö. Ni kanske vill ha lite snö på dem. Ja! För då vinna dessa här. Vad måste man göra då? För att vinna dessa priser från Mot Marin så ska ni likea och prenumerera som vanligt. Och skriv i kommentarsfältet nedanför vilken av våra tidigare videos som är eran favorit. Och motivera gärna varför. Gilla. Prenumerera. Kommentera. I och med att detta är vår sista adventvideo så kommer vinnaren presenteras på Instagram på julafton. Så håll koll. Håll koll. Och så vill vi såklart tacka våra sponsorer som gjort detta möjligt. Och till alla priserna vi har haft där. Och självklart tack till alla er som tittar på våra videos. Och våra nya prenumeranter. Välkomna. Där kommer mycket godis i framtiden. Från oss alla till er alla så önskar vi er en god jul och ett gott nytt år. Och ett riktigt snaskande fiskår 2021. Snaska, snaska! Pum, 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 pum!